Hallo, Leute, und guten Tag, schon mal kurz nach dem Magazin, wieder das Ganze mit Stupid Slender, Marisa, Dinin, okay, da. Slenderman är här. Nej, det var inte bara det var bara party ljus. Vad är det här? Vad är det för ställe du sa? Okej, vad det? Okej, kanske finns kanske sista lappen lite här. Ketchup. Exakt. Jag slickar ketchup. Vi delar inte upp oss. What the? Ah, man kan gå längre upp. Vi går längre. Vi går ner. En tjejdag där. Eller när jag vill faktiskt gå upp, jag kommer gå upp. Hejdå, Elisa. Elisa. Jag kommer nog dö. Spring, Elisa! Spring! Det är det bästa! Okej. Okay. Alltså, jag trodde inte du skulle lyssna på mig, men... Okej då. Jag såg ett litet ljud här. I have money. Nej, det faktiskt känns det säkrare där uppe. Där nere menar du väl? Här uppe. Här är du uppe. Nej, inte här vid trapporna, men annars. Här? Ja. Kom hit. Inte där. Nej. Prova inte att sitta där. Det är en dålig idé. We are the survivors. Vi har väl levt den här, Elisa. Nu ska jag fira. Du vet vad att alla ser dig. Du kan Elisa bli utan sjuka! Okej. Lyssna vilken nice musik. Jag rekommenderar, om ni vill lyssna på musiken måste ni nu höja till högsta. När ni ska spela. Ja, när rounden börjar då ska ni sänka. Ja. Om ni vill höra musiken i alla fall. Så nu kör vi. Visst var Elisa segerdans? Alltså den är bäst. Ja, det här stället. Vad i vilken spawn, kille? Kolla Elisa, kolla hur det ser ut för mig. Kolla hur det ser ut för mig! Vart är han? Kolla! Jag ser igenom allting! Jag kan inte gå igenom allting. Jag går på ingenting! Jag ska släcka lampan. Oh. Anta, vart är du? Här. Alltså, när man spelar Slenderman, då ser det ut som att man har en kamera. Varför håller man i en kamera? När man ser andra... Anton! Okej, det var Skills. Elisa skills. Vet du hur konstigt det ser ut för mig nu? Vi gömmer oss här i buskarna. Det ser inte ut som att det här är någon buske, Elisa. Anton, hur är det för dig? Hur ser jag ut? Kolla på mig. Aj, jag är i busken. Nu är busken borta. Okej, gå utifrån busken. Vad händer med busken? Vad händer med allt? Vad händer med allt för mig? Inget här. Månen är grön! Ja. Är det också det för dig? Slenderman. Lol. Jag har 31 liv. Jag vill bara gå hit. Varför kan jag inte gå hit? Jag kommer bara fortsätta. Oh my god! Snälla. Jag får damp. Är det här att få damp? Det här är att få damp. Så. Månne. Visst var det bra månesång?
Oh my god, hur många medaljer jag fick! Ahaha, jag är Slenderman. Jag är Slenderman, jag är Slenderman. Du får det. Hon får det. Den här banan är för lätt. Nej. Jag kan inte skåpa på grund av den är för lätt att dra. Det var det. Jag ger upp. Ni får vinna. Just kidding, you see. Jag fick göra det. Börjar här. Nej, jag vill trycka på den där knappen igen. Istället för att de dödarna. Dog någon nyss? Ja. Jag försöker inte stöda någon. Jag försöker bara hjälp. Coca-Cola. Jag ger upp. Så, nu ger jag upp. Men jag vill... Lyssna på sömnen. Nej, inte den här dåliga sången. Hur dog hon? Hur dog en son? På grund av proxy. Nej, hon kollade på mig. Och så... Ja. Hon dog fast jag inte ville att hon skulle dö. Hur svårt måste det vara att inte dö? Men alltså Adam, ja. De här pilarna, de var jättebra förut. Jag ramlade! Elisa är proxy, hon kommer döda alla, hon är mördare, hon har medalj, alla kommer dö, jag är citizen. Hon kommer bara försöka mörda mig. Försök inte bara mörda mig. Och då är det knäpp, har du inte sett det här stället förut? Jag har inte sett det, vad det här är med proxy. What? Om jag tänker på A. Jag vet inte. Snäkivis på en A. Snäkivis up and down. Jag trodde att jag inte hade rappat mig, men hade jag. Så roligt på säger du att alla ska dö. Elisa, du sjöng. Alla måste äta. Oj, jag hittade en lapp. Yay, jag hittade en lapp. Elisa, you are evil. Anton. Ja. Elisa. Ja. Varför Elisa? Sluta försöka bara mörda mig. Du är ond. Om du bara försöker mörda mig så. Så. Jag flyr. Jag tror att jag har flytt. Nu behöver jag bara ställa mina på. Hoppas att jag har flytt. Elisa mördade. Elisa the killer. Elisa XE. Alla ser mig. Elisa XE. Kommer jag att leva där? Eller kommer jag att dö? Okej. Jag ska ta alla på Slenderman! Precis när jag ska gå ifrån det där stället. Elisa, vad har du gjort? Elisa! Och Slenderman! Bara på mig? Okej, det var allt för idag. Hejdå! Jag gjorde en